Guldbaggevinnaren Joel Spira drabbades av en hjärtinfarkt, frun räddade hans liv. Joel Spira tackade frun Guldbaggegalan för att hon räddade livet på honom, nu förklarar han varför. Det var en tårögd Joel Spira som under måndagskvällen tog emot Guldbaggen för bästa manliga huvudroll efter sin medverkan i Syndabocken. I sitt uppmärksammade tal tackade han sin fru för att hon räddade livet på honom. Vad exakt han syftade på är det många tv-tittare som undrat, fram till nu. Drabbades av hjärtinfarkt. I en intervju med Talkshow i P1 berättar Joel att han 2 veckor innan galan drabbades av en hjärtinfarkt. Han berättade vidare att han hade varit på gymmet. Väl hemma hade han ont, varpå hans fru insisterade på att ringa ambulansen. Sedan gick det fort. En timme senare hade skådespelaren opererats klart och är idag fullt frisk. Guldbaggevinnaren avslöjar, min fru räddade nyligen mitt liv. Var tvungen. Under sitt tacktal fick han syn på sin fru och kunde inte hålla sig från att säga något. Jag ville inte göra det till en nyhet, men jag var tvungen att säga något till henne, att tacka henne för det. I princip räddade hon livet på mig, säger han. Jag är glad och tacksam att jag är fullt återställd och frisk, säger hon i en intervju med Expressen.